Ulf Lundells problem med 33 år yngre flickvännen, otroligt jobbigt. Ulf Lundell berättar om tvivlet till flickvännen Nina Pritch i sina utdrag från dagböckerna. Kände att det är hopplöst, skriver han i boken Vardagar 10. Ulf Lundell, 74, en av Sveriges främsta artister och nu även författare delar i en av sina böcker baserade på dagboksanteckningar. Vardagar 10, om kärleken och tvivlet mot sin 33 år yngre flickvän Nina Pritch. Under sommaren 2021 bekräftades det att han hade inlett en relation med PR-konsulten Nina Pritch, 41, som sedan en tid tillbaka flyttat in hos Ulf i Skåne 2 veckor i månaden, enligt Expressen. Ulf var tveksam till att dela sitt liv med någon annan. Men innan dess var det inte guld och gröna skogar för paret. Boken ger oss en inblick i hur Ulf kämpade med att anpassa sig till att vara i en tvåsamhet. Otroligt märkligt och jobbigt att lägga av sig sin ensamlevspersonlighet för att förvandlas till tvåsamhetspersonlighet. Jag vet inte om jag pallade så mycket till, skriver Ulf i boken som Expressen har tagit del av och fortsätter. Jag vet inte var än och jag befinner oss i den så kallade utvecklingen. Statiskt eller på väg, inte på väg just nu i alla fall. Hon är där uppe i sitt arbetsrum. Jag här nere i mitt med min kullersprutte skrivmaskin. Man får ta det som det kommer. Eller inte alls. Efter en romantisk resa blev tvivlet starkare. Ulf berättar dessutom att det var efter en kärleksresa utomlands som tvivlet växte sig starkt. Paret skulle egentligen träffas efter resan, men Ulf ångrade sig då han ansåg att han behövde tid för sig själv. Något han menar berodde på åldersskillnaden. Motstridiga känslor. Visst livar det upp en man i min ålder, men bör en man i min ålder bli så jävla upplivad av en yngre kvinna? Ändå går jag på loppisarna och försöker hamna bakom henne, skriver han. När paret senare träffades för första gången efter resan berättar Ulf att det kändes förtvivlat. Han var dyster och trött. Tänkte förstås på en och mig och kände att det är hopplöst. Men fasar inför ännu ett uppbrott, skriver Ulf vidare. Han fortsätter sedan att berätta hur Nina Pritch försökte föra ihop dem igen och till sist kommer Ulf fram till att han har haft de bästa 2 veckorna på länge, tillsammans med kärleken Nina. Vem är Ulf Lundells flickvän Nina Pritch? Ulfs kärlek, Nina, jobbar som PR-konsult och har tidigare arbetat som journalist, på bland annat på Expressen. Hon har tidigare varit tillsammans med skådespelaren Örjan Ramberg, 73. I Ulfs tidigare böcker Vardagar 8 och Vardagar 9 avslöjade han om lyckan med flickvännen och skrev mycket om hur han gärna vill betala middagar och dyra presenter till Nina.